Hej! Idag så tänkte jag prata om hemligheten med att lära sig ett språk snabbt. Svårigheten med att lära sig ett språk är ofta inte det att man tror, utan svårigheten kan vara någonting helt annat. Till exempel så om man ska lära sig ett språk som är väldigt olik den ljudbild som är i ens eget språk så är det mycket svårare. Om man lär sig 20 typiska ord som har en speciell ljudbild för det språket som man vill lära sig och sen går man inte vidare förrän man kan säga de ljuden perfekt. Ska ni lära er svenska till exempel? I Sverige pratar vi väldigt mycket i främre delen av munnen. Så man har en annorlunda ljudbild mot det språk som man själv äger. Jag har testat en teori där man kan lära sig ett nytt språk på 20 ord. Till exempel i svenskan så kan H vara ganska svårt. Så man säger då han, hon, hit. Så att man hela tiden övar just de ljuden som är svåra för just det språket. Så kan man faktiskt lära sig ett språk på 20 ord. Så jag skulle vilja att ni identifierar vilka ljud är svårast i svenskan. Och sen så ska ni öva bara på kanske några få ord. När jag gör mina lektioner så har jag 5 nya ord per dag. Och min dröm är att ni övar på de 5 orden tills ni säger dem nästan exakt som jag säger dem. Och jag har ett jättebra uttal på franska, därför jag har övat uttalet otroligt. Mitt bästa tips är att ni ska säga ett ord så många gånger så att det känns bekvämt i munnen. Så att ni känner att ni äger ordet och äger uttalet, äger ljuden. Jag skulle säga ett ord på ett språk som jag höll på att lära mig. Och jag fick säga det nästan 300 gånger innan det lät riktigt bra. Men det bästa är att när man äger ett ljud, då är det mycket lättare att säga det ljudet igen. Och då lär man sig alla andra ord mycket snabbare. Om du övar på att säga de ord du upplever är svåra att lära sig så många gånger så att de sitter bra i mun, då kommer du lära dig mycket snabbare alla andra ord som har samma ljudbild. Så att lära sig ett språk är att lära sig en helt ny ljudbild. Och när du behärskar ljudbilden så är det inte så svårt att lära sig nya ord. För då fastnar de mycket lättare i munnen och i huvudet. Så öva uttalet. Även om du inte har någon att prata med så kan du faktiskt prata med dig själv. Säg ljudet, orden så många gånger så att du kan säga dem utan att du behöver tänka efter. Då kommer du att snart behärska ett nytt språk. Det var dagens tips. Hej då!